Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna till dagens solglimt. Vi sitter just på en typisk portugisisk restaurang med våra portugisiska vänner och vi ska avnjuta en middag alldeles strax. Och nu ska vi höra om Carlos och ja, jag kan säga några ord på portugisiska. Okay. Bom dia, estamos aqui num bom restaurante típico português. Temos aqui um bom presunto, queijo de cabra, muito bom. Och här har vi då Anabella. Anabella. Olá. Anabella. Olá. Eu sou Anabella. Och så kommer vi då till Anita som sitter här och försöker lära sig lite portugisiska. Och prata svenska. Och lite blandade engelska så gott det nu går. Ja, så här ser det då ut på en typisk portugisisk. Ja, värdshus som ligger några kilometer ifrån Montegordo. Ja, då ska vi se hur den här rätten avlöper. Och Carlos han ska berätta då vad de olika sakerna heter. Så, go on. Sim, ok. Estamos numa grelhada mista. Diferentes partes do porco preto. E é grelhada no carvão. Batatas fritas e salada, alface e tomate. Now in English, we have a mixed grill and everything for the black pig or porco preto in Portuguese. Chips and salad with tomato e alface. That's it. Yeah. Det förstod ni precis vad det var som gällde där på portugisiska. Det var nästan på så att jag med förstod det. Nu ska det smaka riktigt, riktigt gott. Och vi har provsmakat och det är gott. Hej! Ja, som ni ser så har restaurangen blivit full och det är stor kö och det är massa med bilar utanför. Men så har vi då kommit fram till desserten som Carlos ska berätta om. Ja, can you tell what this is? Different kinds of sweets, typical sweets. This one, for instance, have almond. This is pudding. Is tart. This is with coconut. Well, and this is shortcake inside. That's all. Can you also take it in Portuguese? Yes, bolo de bolacha, pudim, torta de amêndoa, torta de laranja e torta de coco. Isto é tarte de natas. Ser så lycklig och bara ska äta allt det här goda. Gute appetit in deutsche Sprache.